Här står jag med lite ingredienser till en så kallad croque monsieur och det handlar alltså om varma mackor. Och för att laga de här varma mackorna så behöver man förstås vitt bröd, man har lite smör, man har lite äkta dijonsenap och så skinka. Den är köpt på Lidl, mortadella, cheddarost, mjölk och ägg. Och då så ska man då först ta lite mjölk och ett ägg och vispa där. Sen tar man då och brer mackorna med lite skinka och ost och smör och senap. Och så doppar man smörgåsarna i mjölken och ägget som man har vispat ihop där. Och så steker det några minuter. Ja, nu har de fått rätt färg, de här mackorna. Gyllenbruna. Vi ser. Oj, vad varmt. Här är skinkan och osten och senapen. Och ska man äta det här för att se med kniv och gaffel. Skinka, senap och ost. Och rostat bröd som man har. Eller vitt bröd som man stekt lite i ägg och mjölk. Inte illa det här.